Tuva, hon har helt fokus på att bara hålla i kopplet. Ja, jag ser det. Ja. Nej. Nej. Nej, kiss, nu ska vi titta. Sanna, hon kommer gå ut i här. Nej! Stackars Sanna. Har du med dig på filmbrickor? Vadå? Lägg ut Facebook. Gizmo, våld och domar. Det är något det som du säger. Heja Gizmo! Håll dig still. Mm.